tillbaka då! Johanna, du kan vända dem! Slacka ordentligt nu, tjejer! Bra, Mina! Fram till bollen, Saga! Gå, Mina! Bra, Sara. Så ska det se ut. Härligt, tjej. Lätt mig visa dig. Hur håller du där? Passa då. Bra, Sara. Bra, härligt. Ja, Mina. Bra, Mina. Kom igen, Saga. Saga, vänd ut då. Bra, Mina, kör. Det är bra tänkt. Akina, hitta lite planer. Jättelite plan, inte så hårda. In i mitten, Johanna, inte för mycket på kanterna. Ja, Alva. Johanna, spelbar. Gå isär, tjejer. Bra. Fickan. Sådär, vackert. Sara, hjälp nu, Johanna. Bra, Sara. Saga. Sådär! Gick det bra med armen? Johanna, in i mitten! Ta hitta! Det såg ut att göra jätteont när hon ramlade. Bort sig, Vendela! Bra, Tina! Bra! Skit iväg! Du måste ge närmare! Kom igen, Mina! Den är din! Saga! Det går fint! Kom på byten, Mina! Det är dyrt på den! Hela vägen ner! Tänk på att de gör korta! Har en älsa, vi består. Tjejer, ni måste vara med på hörnan. Alltid, kom igen nu. Kommer med närmare, Esmen. Titta här också. Alla är inte skjuta här heller. Det är så. Alla ska ju spela. Det är, så att, bra, bra Emmy. Så ska jag se. Bra, Tina. Bra, Sara. Var är du, Sara? Du vill ta bollen här vid långsidan, va? Du vill in i mitt. Backa hem. Bra, Sara! Ring mig, Esme! Nej! Jag är inte där. Jag fick sticka. Ja, faktiskt ganska skönt. Det är någon annan där nu. Ja, trevlig helg! Min Vendela, bra jobb! Mycket bra! Bra! Martina! Oj! Gå isär, Vendela, spelbar, bättre spelbar, tydligt! Fortsätt så, fortsätt Vendela! Bra, gå! Bra, Emmy! Kom igen, Emmy! Fabiana! Bra! Bra, Rödinger! Slå den! Bra, försök! Ta det lugnt, lyft upp! Tuva tar! Det
Försök vända där, Tuva, det är trångt där. Sida tjejer. Louise, fall ner där så hon kan vända på dig sen. Inte nu. Bra, gå Vendela. Bra, gå Vendela, gå Vendela. Gå Vendela. Kom igen, killen. Bra, Louise. Bra, Sara. Jättebra. Johanna, ja. Tydligt fel på hjärna. Bra, fortsätt den. Bra. Ja, det är lugnt. Fäll ner, Vendela. Fel på hjärna. Bra, Sara. Jag måste ändå hämta andra. Då lyfter jag det håret. Bra, Sara. Bra, Pelle, du säger. Nytt. Härligt. Bra, Felicia. Fortsätt det. Det är bra. Bra. Bra, Sara. Bra, Bob. Louise, snart. Bra, Johanna, längre fram. Längre fram, Johanna. Bra, Sara. Bra, gå, gå, gå. Bra. Det är Johanna. Det är inte vänta på den här killen. Bra, igen, Johanna. Håll tvåan! Bra! Nu ska vi göra ett litet. Du ska in på mitt mål. Och du kommer gå på platsen. Kom igen, tjejer! Bra, gå isär, Louise. Långt ut på din kant. Vill du ha den? Snabbare, Michelle! Bra, Tina. Bra. Det här är ju förbi där. Ta ryggen! Bra, bra. Bra, bra. Gå och vända, gå och vända. Bort från mina! Bra, Felicia. Bra, Vendela. Ta det lugnt nu. Johanna, spel bara på andra sidan, Johanna. Akta rygg! Här är det mycket bra, Jammu. Men Tuva, vad gör du så långt bak? Akina! Snabbt, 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 snabbt. Åh, Vendela. Mitt och nu ska du vara hela vägen ner. Sara, inte tappa bakom där! Ja, Alva. Rätt sida, Alva. Ja, Vendela, gå in i mitten. Kom där, Johanna. Saga, tänk på att du ska inte ligga bakom backlinjen. Titta här, Felicia. Felicia. Du jobbar lite för mycket överarbete på sidan. Det blir trött. Saga, upp på den. Gå, Louise. Spel bara tydligt nu. Fart, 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 fart. Kör. Kom igen, Emily. Bra, Emily. Bra, Emily. Härligt, Saga. Du kan börja om på Tuva. Tillbaka. Bra, Emily! Kör den! Bra! Härligt! Bra, Emily! Tuva vill ha! Bra, akta rygg! Bra! Härligt, Emily! Härligt! Kom igen, Emily! Gå! Till den längre ut! Vendela, kom! Bra jobb, bra jobb! Varsågod! Emily, nu är vi först på bollar om de kommer att du är först och möter dem. Bra, gå via, gå via. Bra, ha det lugnt, gå isär. Ta ytan. Tuva vill ha, så får ta en ytan. Bra, ta det lugnt, Emily. Så fortsätt fram, du får tillbaka den, Louise. Bra. Kom igen! Bra, Sara. Härligt! Kom igen nu! Bra, gå isär, skjut, Tuva. Skjut, skjut, forward! Tillbaka, Tuva, visa dig igen! Nej, håll väggen där! Du ska vi vända! Alva och Sara! Ni får inte tappa dem framför mål! Sara! Men visa, Emily! Först! Bra! Till dit, din Emily! Bra! Gå dit, Emily, hela vägen! Bra, Sara! Bra, Emily! Okej! Bort med bollen bara! Hemlis! Bra, Emily! Fortsätt, Emily! Härligt spelare! Kom igen, Emily! Bra, Alva, rätt sida, tjejer. Hela vägen hem nu. Bra, Jonas. Lisa, följ med här. Louise, med. Louise, kom. Lisa. Titta nu. Rätt bakom sida. Er, Sara. Kom. Bra jobb. Bra jobb. Där när du vänder om, man kommer där. Försök inte slå den rakt upp, för det är där hon kommer. Det är bättre att köra safe när hon ligger på ryggen. Hon har mer fart än dig. Sluten på sidan. Det är farligt när du slår den på henne. Och så får hon den igen. Bra, Emily! Emily! Ut, Michelle! Ta det lugnt, hittar vi någon? Ja, bra jobb, tjejer. Bra, snacka dig, tjejer! Bra, Nina! Här! Bra, Emily! Bra, Nina!
Emily vill byta, det är ganska lämpligt. Bra! Bra Saga! Snacka tjejer! Ta det lugnt Pia, ta fram den, snacka nu! Ta hand om den! Kort, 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 kort! Emmy finns! Bra, ta emot den och skjut! Skjut! Bra Tilde! Det är bättre att möta det där än som att vara förmodligen. Gå dit! Kom igen tjejer! Ta det lugnt! Gå isär Emmy! Gå Emmy! Gå Emmy! Här finns Mia! Bra Vendela! Är du med? Antingen om du är höger eller vänster. Kom igen nu Huddinge! Tuva! Kom! Snabbt! Lea höger back! Lea höger back! Saga! Okej, kan jag gå in? Det är jättebra att vi ligger på rätt sida, men om vi väger så måste vi kunna stanna fram och hålla mötan framför. Står det nära ungefär? Nej. Bra Kina! Ibland måste man chansa lite fler. Jättebra tjejer! Härligt jag som är! Emily är bakom! Härligt tjejer! Mycket bra Huddinge! Bra Huddinge, kom igen! Vendela, S, kom! Nu ger vi inte bort våra hörner, Huddinge! Håll i mitten, Jana. Jobba, Esme! Jobba! Måste vi komma närmare? Bra, Emily! Bra, Alva! Ja, det är bra försök, Sara! Jättebra! Bra tjejer! Guys, en steg till! Jag hakar på där Akina! Närmare Emily! Ner i ytan, ner på henne. Ligger det bra, gå dit! Vändla, det är din! Nu har vi gått, se, kom igen! Bra jobb, Saga. Bra, Emily! Gå Lea! Bra! Först på banan! Härligt, Akis! Tryckan, Vendela! Hem tillbaks till rätt sida. Härligt!
Mina, rätt sida om elvan. Närmare. Ja, där, bra Mina. Det är din Vendela, fortsätt jobba. Jättebra Emily. Bra jobbat Vendela, hela vägen. Bra Vendela, mycket bra jobb. Jag måste vara först. Där har vi Mina. Det är din Kajsa. Bra Kina. Där har vi Mina. Bra jobbat tjej. Gå isär nu, nu har vi barn. Akta nu. Det är rätt tänkt Johanna. Ja, men de måste gå ner lite ner. Vad du? Bra Kina. Bra. Bra Emily. Sara, härligt. Gå ett steg till Sara, det är okej. Ja. Emily, kom igen nu, jobba där. Bra Emily, hela vägen nu. Bra Emily. Bra, fortsätt bra. Ja, det är bra Emily, jättebra. Marcus. Närmare Emily. Var det för... Närmare Emily. Esme. Va? Esme, gå ner mellan dem. Vad är det för tid, Marcus? Kom med! Bra, Esme! Så ska jag se ut! Bra, Esme! Härligt! Rätt sida, tjejer! Har vi två vänsterbackar plötsligt? Bra, Emmy! Bra, skjuter vi med vänster! Bra, en till Mina! Oj, kom in då, snabbt!
Fortsätt Emil! Bra Emily! Kom! Vad säger du? Höger med dig! Skynda dig! Skynda dig! Du var springer istället. Michelle in i mål. Bra Lea. Upp och fick på.